Har Fabione kanske vår mest populära massagebordsserie. Den finns i olika storlekar och utförande. Som hörnmodell, halvrund eller rektangulärt. Samt med tre olika system, grund, komfort eller exklusivpaket. Serien erbjuder sido-, rygg-, fot- och luftmassage eller varför inte extra kraftig massage med vår boosterfunktion. Detta och mycket mer finns i serien, allt för att du ska hitta den massage som passar just dig. Alla våra massagebadkar är tillverkade, formgivna, testade och godkända i Sverige. Alla kar levereras direkt till din butik eller hem till dig på 2-4 veckor.